Europaåret för kulturarv 2018 är ett EU-initiativ där alla medlemsländer medverkar för att belysa pågående och planerade kulturarvsprojekt i hela Europa. I Sverige så vill vi specifikt lyfta mindre aktörer, lokala aktörer som har möjlighet att berätta om de kvalitativa projekt som man driver i Sverige. Och som man kan lyfta ut i Europa, hitta nya samarbetspartners, skapa synergier med andra projekt och för framtiden hitta nya vägar ut med det man gör. Förhoppningen är att i framtiden kunna lyfta kulturarv på allas agenda, inte bara i EU utan även i alla medlemsländer. Och att även ramprogrammen inom EU kommer att skapa större möjligheter för att söka medel till just kulturarvsprojekt. Så driver du ett kulturarvsprojekt eller arrangerar ett evenemang under 2018, hör av dig och bli en del av kulturarvsåret.